väldigt väl. Det blir... Hjärtat! Så nu måste vi få... Vem kan gissa? Smaka lite äckliga saker som jag kommer. Så Filippa, du kan gå och blanda. De måste sätta på sig ögonbindarna först, för att annars kommer de se vad det är. Här har vi ädelost, senap, marshmallows. Och det här är svårt. Alltså, jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Okej, så jag ska börja med en till Zacharias. Eftersom han gillar mat ska han få lite god mat nu. Så jag tar en sån här marshmallow. Lägger den där på. Öppnar vi den här så ser vi om vi lyckas få upp. Kolla vad gott. Det här kommer de definitivt till. Okej. Åh, fy fan. Vad äckligt. Okej, fråga. Vänta, Maja. Nej, men fy fan. Jag kommer lukta fisk. Okej. Nej, men alltså. Här har vi maträtt nummer ett. Jag kommer göra en sked. Ja. Det är något på. No shit. Nej. Du måste stoppa hela i munnen. Det är fisk. Hela i munnen. Säkert. Ja, just så är det. Hela i munnen. Det är två grejer. Nej, jag klarar inte av. Det är två grejer, just så är det. Jag gissar. Känner du den där? Jo, det är remouladsås. Ja, det är det. In i munnen. det luktar remouladsås. Var inte en mes. Ja, det där. Oh, vad är det där för gott? Godis. Stopp, du måste stoppa allt i munnen. Åh, fy fan. Så, in med allting. Vad tror du att det är? Du kan gissa. Alltså, du är väldigt nära. Saker, det är bara gissa nu, vad är det? Jag tycker inte det är det. Vad fan heter det? Så man drar... Vi håller för här, känner jag. Nej. Jag hör bara. Okej, här. Ta den. Men du sprider ju. Oj. Nej, men här. Det finns vatten här framme. Okej, vänta. Är det klart? Vänta. Här får Filippa. Nej, vänta. Nej, han ska dricka vatten. Här är vatten. Här. Filippa. Ta. Okej, vad gissar du på att det är? Ja, någon fisk. Med? Någon godis. Vi ger honom en applåd för det där. Sill. Det är sill med godis. Okej, vi är